Kauko får lægget den videre. Det er Mo. Mulighed her til. Så får de scoret. Endelig får de scoret. Ja, det er klasse. Det skal vi være enige. Det er næsten som Messis venstre ben med min høj. Nej, det var en, som man ser situation her, så får jag en, det är Jonny som tar lite touch. Jag tar först, jag tar upp till första stolpen och Jonny tar lite touch. Och sen, ja, jag är god placerat. Jag får bollen direkt som där vad jag vill. Och sen säger jag faktiskt, jag är positiv överraskad där att det blir inte sån frost. Alltså jag blir helt frozen. Alltså det jag tar en eller två touch och sen kan ändå mina gamla ben kan ändå. Det finns en lille plats där på första hjörnet. Ja, det är många år sedan när jag sist har lått mål. Det är ju Malmö-tid. Så det, jag kan tänka mig att det är i Malmö. Då hette det Swedbankstadion på den tid. Ska vi säga fem? Sex? Fem eller sex? Ja, och inte år, inte månad. Och det här tre poäng var nu kun med tre poäng om man ser tabell, men mentalt var det nu. Maj mer. Det var mer värt för en bara tre poäng. Ja, exakt.